Minna Kant, född Ulrika Wilhelmina Jonsson, är en berömd författare och var en aktiv påverkare i samhälleliga frågor. Kant iakttog samhället hon levde i kritiskt och tog som sin uppgift att förbättra situationen, bland annat genom att främja flickors möjlighet att gå i skola. Kant var tvåspråkig och påverkade kulturkretsar i hela Finland. I sin barndom bodde Kant i Tammerfors och Kuopio och flyttade sedan till Jyväskylä för att studera på lärarseminariet. I Jyväskylä träffade Kant sin make, Ferdinand Kant. Efter Ferdinands tidiga bortgång flyttade Kant tillbaka till Kuopio där hon skrev sina mest betydande verk. I Kuopio var hon också verksam som entreprenör. Hon tog över sina föräldrars tyg och garnbutik och drev verksamheten framgångsrikt. Minna Kant var den första finskpråkiga kvinnan som påverkade både som författare och journalist. Hon är en av de mest betydande författarna i Finland. Det har sagts att hon har påverkat våra sociala förhållanden mer än någon annan finsk författare. Jämställdhet mellan män och kvinnor var viktigt för Minna Kant och hon kämpade för kvinnornas rättigheter. Diskussionen om jämställdhet på 2000-talet, till exempel inkomstskillnader mellan män och kvinnor, förväntningar på män och kvinnor och senast metoo-kampanjen visar att Minna Kants arv fortfarande är aktuellt. Minna Kants betydelse framgår också av att flygbolaget Norwegian har avbildat henne på ett av sina flygplan. Idag är Minna Kants födelsedag, den 19 mars, en officiell flaggdag. Samma dag är också den officiella dagen för jämställdhet.